Hej och välkommen tillbaka, John Wall, Taktikpodden och nu är det dags för VLOGs-time igen. Idag är det så att jag vill ta upp en, egentligen en tes jag har, jag tror jag inte är ett facit, jag famlar säkert i mörkret en hel del men vi ska börja så här. Vi utgår från spelet och i spelet så finns det kanske ett antal, eller jag vet, ett antal vedertagna principer. Vi vet att den bästa passningen är den som passerar så många motståndare som möjligt och så småningom leder till en målchans. Vi kan kalla det assisten. Och näst bästa passningen kanske då blir den som går framåt men inte direkt passerar motståndare för att sen gå tillbaka och sen leder till assisten. Alltså assist till assisten. Här sker ofta misstaget att man blandar ihop ett koncept med en princip. Och en princip är ju då vedertagen. Ett koncept är ju mer då en lösning på ett problem för att utföra principen. Och det innebär så här att i boken som jag släppte med Hasse Backe, om rotationer så är det ett koncept baserat på Lösa att kunna spela bollen framåt. Om den här spelaren befinner sig i någon form av markering. Om den kommer och möter den här mittbacken och den spelaren följer med. För att den tar sen undan så innebär det att det blir en frågeställning för motståndaren. Den kan ju då välja att följa med och att någon annan spelare kommer in i den yta som har uppstått. Alltså en rotation. Och därefter passning framåt. Och vi har passerat alla de här spelarna genom det. Ett koncept för att utföra en form av vedertagen princip. Men här är det väldigt lätt att man snor koncept från andra tränare. Värdet av att du snor konceptet innebär ju att det kommer aldrig bli lika bra som originalet utan du blir en blek kopia. Så för varje strategi du snor, alltså koncept, så innebär det att du har som högst ett värde av 0,9 enligt Michael Porter som är en känd ekonomprofessor på Harvard. Om du tar 0,9 gånger 0,9 och så fortsätter du att snor och snor och snor så förstår du hur hållbart och hur effektfullt det blir i slutändan. Så pröva gärna den frågeställningen med dig själv. När jag tittar på spelet är det faktiska principer jag vill förhålla mig till och bygger mina koncept utifrån det? Eller tar jag konceptet direkt från papp? kvaridiola. Det är nog en ganska viktig grej att komma ihåg. Så snå inte, beundra, betrakta. Men vad är det för principer de faktiskt vill utföra? Tack för den här gången. Vi hörs nästa vecka.